Är det okej, okay, ska du välja? Nej, 6, för det är vårt nummer. Det är vårt nummer. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och då tar vi din favoritfärg, va? Okej, okay, då. Bra så. Och det blir crush av någon annans... Nej, någon annans intervju. Crush av Vlad. Crush. Var är Vlad? Yeah! Hey, let's get it! Grattis! Grattis!